två. Kör! Starten har gått i kvällens första lopp. Tränarnas ponnyutmaning. Nummer ett, Eska till ledningen, följt av två Champion Trott som ägnar sig åt galopp inledningsvis fram som tredje. Fyra, Kansas. På väg in i den första svängen så är det nummer ett, Eska, som leder för Freja Borg. Följt av två Champion Trott, fyra, Kansas. Sedan har vi storluckan ner till Fredrik Persson som har nummer tre, Djungens Glittra, som han sitter upp bakom. Bakom Thomas Wisniewski med fem Sir Douglas. Galoppade för sex Mythos nere i kön. På väg ur den första svängen så är det en mycket klar ledning. Där framme för nummer ett, Eska och Freja Boy. Följt av två Champion Trott, fyra Kansas. Strax har 500 meter passerats utav tränarnas ponnyutmaning där just nu. Freja Boy leder tillsammans med nummer ett, Eska. Strax 1100 meter kvar till mål. Följd av nummer två, Champion Trott. Sedan fyra, Kansas, som är på stark frammarsch och framme som trea strax i rygg på nummer två, Champion Trott. Sen har vi en ytterligare lucka ner till sex Mytos som följs av fem Sir Douglas. Sedan är tre Djungens Glittra där invändigt läge för Fredrik Persson har utvändigt om sig. Håkan Danielsson och nummer tio, Seb. Så galoppera på nytt nummer 6 Mytos nere i kön. Fram där bakom sedan i spåren också nummer 8 Jollis Joppe. Sladdar en bit bakom gör 9 Scott Jar och Thomas Jonsson. Samtidigt som vi är på väg att få ledarskifte när Anders Zackrisson skickar iväg nummer 4 Kansas till täten. Öppnar genast upp ett antal längder ner till andra hästen nu då som är nummer 1 Eska och Freja Borg ute på långsidan. Där bakom sedan så är det ett Kevin Oskarsson, två Champion Trott som försöker ansluta som trea men de har mycket långt fram just nu till nummer fyra Kansas som ser ut att ha betydligt bättre fart än sina konkurrenterna, bara halvvarvet är kvar till mål. Mycket stor lucka ner sen till nummer fem Sir Douglas och nummer tio Seb och Håkan Danielsson. Så ser det ut här i slutsvängen när Anders Zackrisson dundrar vidare fram i tät position tillsammans med fyra Kansas som har en lucka på 20-30 meter nu ner till ett Eska, två Champion Trott. Som alltjämt är trea utspritt fält just nu på fjärde plats. Thomas Wisniewski och nummer fem Sir Douglas. Bara upploppet är kvar här för Anders Zackrisson som väl bara ska försöka hålla nummer fyra Kansas i rätt gång och han har upploppsrakan nalkas i tränarnas ponnyutmaning. Så det är nummer fyra Kansas som alltjämt tar en mycket, mycket klar ledning inne på upploppet och har försvunnit ifrån sina konkurrenter. Freja Boy finns där bakom på andra plats tillsammans med nummer ett Eska. Men avgjort är det när 100 meter är kvar till mål. Anders Zackrisson kommer att vinna tillsammans med nummer fyra Kansas.